Åh ja, vilken mardröm! Det har blåst hårda förändringsvindar. De gamla metoderna har inte bitit och inga nya har tillkommit. Någonstans långt borta fattades beslut som inte fungerar här. Och du satt bara tyst fast i gamla mönster i ditt tegelslott. Lyckligtvis var det ju bara en ond dröm. Men inte det här har lättsits. Vi har ju brytt våra hjärnor till lust och leda. Gissa vad vi kommit fram till i Kommunförbundets nya strategi? No. Vi måste tillsammans se till att kommunerna fortsättningsvis har en nyckelroll. Vi ska förutse förändringen tillsammans. Då kan vi bäst påverka både den lokala och den riksomfattande utvecklingen. Det gäller att skapa framtiden. Mm. Det här klarar vi nog inte själva. Det behövs samarbete på alla håll och särskilt mellan de framtida kommunerna landskapen. Till sist måste vi hitta en gemensam riktning. De gemensamma invånarna är ju i centrum. No, jo, men det finns ju ganska mycket sån där förändringsångest. Sant. Därför erbjuder Kommunförbundet kommunerna och landskapen förändringsstöd. Men inte får man nå till stånd bara genom att ändra förvaltningsgränserna. Vi borde samtidigt pröva och utveckla nya verksamhetssätt också här på Kommunförbundet. Vilken god idé! Om kommunerna och landskapen samarbetar hittas de bästa lösningarna som fungerar på nära håll. Ja visst, Det framgångsrika Finland skapas lokalt.